Okej. Slipp. Tja. Vi har precis byggt en flotte. Ja. Och den ser ut så här. Och nu ska den sjösättas. Nu är jag på ön. Kom precis hit. Och jag ska laga lite lunch. Jag äter inne i tältet och har tänt kaminen för det blåser ganska mycket där ute. Vilket gör att det känns som det är mycket kallare än vad det är. Så jag frös. Nu är det jättevarmt och skönt inne i tältet. Nu ska jag paddla tillbaka till fastlandet och basta. Det kommer bli jävligt skönt. Jag älskar att basta, det är det bästa som finns. Kanoten läcker tyvärr tror jag. Vilket är lite oroväckande.